Det är vi som är Game Boys. Här står Molde med sin drönare. Och nu ska han flyga. Han flyger. Nej, jag failar. Nej. Det är kanske springer mot drönaren. Åh, nice! Kolla här! Han har ju snöre. Vart försvann den där? Oj, det blev... Du gillar mig! Kolla! Kolla! Du gillar mig. Du står så. Vi måste se närmare! Come on! Oh my god! Är det så vi går till filmen av den? Han står mål... Åh, han ger inte upp! Vi måste kolla när titt. Okej, hörni, vill ni se? Den här gör en halv volt så här. Skriv i kommentarerna, tror ni? Skriv den nu, pausa videon. Skriv. Och tror ni? Skriv. Hashtag. Det gör den inte, eller hashtag. Helt säker på att den gör det. Du är din person. Ja. I alla fall. Skriv i kommentarerna, nu! Pausa och skriv, nu! Nu ska du få se proffs! Kom! Ja! Målet är i vägen! Ja, förlåt! Ja, kolla! Kolla, ser du drönaren? Sätt den ner på marken! Bam! Nej, det var lite svårt att se! Halv volt! Solen var i vägen! Jaha, då får jag föra upp till mot andra hållet. Stå där då! Nu kommer få se! Filma inte en gräsmatta! Förlåt! Vänta så. Kolla, drönar! Ner på marken. Snöre, varför jag vill ha. Men! Så, kolla! Och där såg de! Där såg de! Oh my god! Oj, oj, oj! Nästort här. Nu fick en... Pausa! Då var vi igång. Ja, vi är igång. Och då var vi tillbaka igen. Såg ni filma mig inte gräsmattan? Såg ni? Ja. Men ja, de såg. Såg ni? Hur kan jag vara säker på att du inte filmar själv? De ser ju dig. Ser jag? Okej, du filmar inte själv. I alla fall. Såg ni det där? Du såg en proffs. Wow. Men vad gör? Förlåt. Come on, kör lite drönare. Ja, vi har inte så många minuter på sekunder på oss. Kolla, ni, om ni har sån här som jag har, jag fick 90%. Jag vet inte vart den kom från. Ni kör upp där. Och så trycker ni på den. Och så upp. Så är det. Upp. Ni tar upp höger joystick. Då gör ni en volt. En halv volt. Nu blir det drönare igen. Nu ska han flyga drönare. Du på batteri. Åh nej. Aja. Det fick jag i alla fall se, en halv volt! Yeah! Och flyga mig högt upp och så fick jag ett skavsår. Oh. Då får vi väl se... Om ni undrar vart vi är så kanske ni ser att vi är på en fotbollsplan! Yeah! Woo! I Sverige! I Europa! I... världen! Yeah! På jorden! Ja. Ah. Det är ju samma sak. Men... Ja, så. I universum. I Vintergatans solsystem. Ja. Hej då. Hej då. Ses senare. I nästa video. Hej då.